Så här kan ett enkelt ekonomiskt kretslopp se ut. Det klassas som ett enkelt kretslopp eftersom det enbart är privata hushåll och privata företag som finns med i kretsloppet. Mitt i kretsloppet ser du ett nytt begrepp, BNP, bruttonationalprodukt. BNP står för allt som produceras i ett land under ett år. Det vill säga alla varor som produceras och alla tjänster som produceras. Allt det vi kan köpa för euro med i landet. Det gäller alltså inte enbart Nokias mobiltelefoner eller Kones hissar, utan det handlar också om alla tjänster. Rörmokare, lärare, läkare, byggnadsarbetare och så vidare. Kort sagt, det som lyfter lön för sitt arbete finns med i BNP. I kretsloppet går det hela tiden pilar både från hushållen till företagen och från företagen till hushållen. Det här är logiskt när man tänker på det. Företagen producerar varor och tjänster och hushållen köper varor och tjänster. Det här klassas som en kostnad för hushållens del och pengarna går naturligtvis till företagen. Hushållen står till tjänst med arbetskraft. Företagen anställer människorna och sedan betalar de förstås lön för arbetet och lönen klassas som en inkomst för hushållen.